visst på fest någon annanstans. Det var härlig musik och en underbar publik, och jag dansade så mycket som det hans. Vid ett bord strax bredvid satt en kar. Han var mörk, han var lång, han var bulgar. Han var underbar och hans bruna ögonpar bad mig om att få ett svar. Varför sa jag inte nej när han bjöd mig upp till valsen? Hjärtat fastnade i halsen. Så varför sa jag inte nej? Varför sa jag inte nej när han kysste mig på munnen? Varför var jag övervunnen? Och varför sa jag inte nej? Ni är så härlig och jag så ärlig när jag säger en ge min dröm. Han viskar sakta och mig betraktar med en blick så het och öm. Varför sa jag inte nej? Säg mig heliga Maria, när han sedan tog och fria. Så varför sa jag inte nej?